En ny NATO-bas etableras i finska Lappland med Sverige som ledande nation. Svenska officerare kommer att stationeras på basen för att ansvara för dess operationer och säkerställa den nordiska säkerheten. Med upp till 50 svenska officerare på plats blir basen en central del i NATO-strategi för att stärka säkerheten i Norden. Det är ett viktigt steg för att förstärka det försvarssamarbete som nu växer mellan Sverige och Finland. Ja, men det här är en jättestor sak. Och jag tycker att den är bra att Sverige tar det här erbjudandet eller svarar positivt på den här frågan. Det innebär att NATOs överkommando i Europa har förtroende för den svenska ledningskapaciteten och ledningskompetensen av förband. Vad som gör att Sverige får frågan, det tror jag är det att ett, vi har goda språkkunskaper och Finland är ju ett tvåspråkigt land också. Så att genom att sätta Sverige som att leda, så att vi ska ta det här på största allvar och verkligen visa upp alla positiva saker som svenska försvarsmakten har. Så det är ju så att Ryssland är den aggressiva parten och utgör ett rejält hot mot såväl Sverige och Finland. Man anpassar ju då naturligtvis basernas utformning och framförallt placering på hur ser infrastrukturen ut på den ryska sidan. Och där finns det på andra sidan gränsen så finns det en väldigt väl utbyggd infrastruktur sedan det kalla kriget för en storskalig markinvasion av norra Finland och även norra Sverige. Så vägar, järnvägar, allting är framdraget till gränsen. Och sen får vi se hur den här basen, hur man sätter ihop den personalmässigt, men eftersom det här är vårt område så vi kan nog räkna med att svenska värnpliktiga och svenska förband kommer nog behöva tjänstgöra den här gången. Det är nu också det kommer bli tydligt liksom, hur NATO arbetar.